För billiga och säkra coins, kolla in den nya svenska sidan svenskafifacoins.com, länk finns i beskrivningen. Tjena allihopa, så där tillbaka med en ny Road to Division 1-episod. Och vi är fortfarande i 4 och vi behöver 6 poäng för att bli uppflyttade och 9 poäng för att bli vinna titeln på 6 matcher. Så om fallet skulle vara så i den här episoden att jag vinner 2 matcher, så kommer jag även köra en tredje för att vara i division 3 nästa episod. Och eftersom ni har frågat efter det, så kommer jag köra med Cristiano Ronaldo och Timo Meier i den här episoden. FC Deluxe och nästan likadant lagen har Cristiano Ronaldo på vanligt. Kom igen, så ja. Kör Ronaldo. Vill tänka med. Skjut. Och där har vi det, jag 1-0 med det här lagget som han har. Men 1-0 har vi Cristiano Ronaldo. Så ja. Och så mål. Stolpen, kommer den gå in? Ja, det gör den, så ja. 2-0 Ronaldo. Med detta lag, det är ju nästan vansinnigt. Jag vet hur mycket det laggar. Kan inte bara gå ur? Så jag går ur. Bra. Det är bara ett jävla lag. Tänk så är det mitt som laggar. I alla fall, vi behöver nu 3 poäng för upplyftning och 6 poäng för vinna titeln. Och han gick ur tidigt, så att jag tror jag hinner köra 2 matcher till. I love EA. Ja, det var schysst. Så han ett sånt där sweat-lag med Barbo och Dombia. Så där ja. Men nu, alltså han hinner ju se vad jag gör. Ja. Mål då. Nicka. Ja, 1-0 så jag Marco Reus. Snälla gå ur. Du vill inte spela mot det här laget. För det här är mitt nätverk. Jag vet inte vad det är för fel. Det är ju full. Den är ju full på datorn och allt. Men jag fattar inte vad det är för fel. Lam, Filip Lam, snälla. Ja, fan gått in om jag hade fått köra utan lag. Runda honom. Och ut. Domman. Ja, jag tänkte väl annars hade han varit mutad som de andra. Bra. Riktigt bra. 2 matcher redan. Vi har bara spelat in i 15 minuter och det är redan 2 matcher vinst. Den här matchen ser det inte ut att det var lag på den latency och brasilianskt. Nej, det är inget lag den här matchen. Det kan det ju inte varit. Ja, de andra 2. Eller så har det helt enkelt bara slutat, sa jag. Så ja. Runda honom. Mål. 1-0. Rodriguez. James Rodriguez. Underbart. Bra Ronaldo. Runt honom. Mål. 2-0 efter 4 minuter. 3,5 minut. Vad har hänt? Ronaldo. Filip Lam. Ah, han borde gjort mål så hade han gått över. 3-0 efter 5 minuter. Amen. Ah, det går ju inte. Det där är bara... Helvete. Kunde gjort 3-0 så hade han gått över. Men då får man ett jävla baklängesmål. Så gör Ronaldo. Men Rodriguez. Och det är mål. 3-1. James Rodriguez. Han har aldrig varit så bra som han är i den positionen just nu. Bakom Ronaldo i 4-3-3. Ja. Runda målvakten. Miss. Ja, 4-2. Cristiano Ronaldo. Mål. Ja, 5-2. Underbart Ronaldo. Yttersidan och allt. Underbart. Ja, såklart. Ska han vilja passa hem till målvakten. Och så håller ingen han. Underbart. Boateng, underbart. Så ja. 5-3. Underbart. Rodriguez och Ronaldo var bäst på plan enligt mig. Och där slutar vi episoden. Vi är i division 3, så det är bara division 3 och division 2 kvar. Vi är snart färdiga med vägen till division 1. Och det har varit episoden. Det började lite konstigt med mycket lag. Jag vet inte om det var mitt nätverk eller om det var deras. För att det slutade ju sen. Helt random, bara slutade det. Men tack för att ni kollat videon. Gilla om ni gillade det, kommentera om ni tyckte och prenumerera om ni inte redan gör det. Så
fattar inte varför jag alltid gör så, men i alla fall, ha det bra.